Till våra EAD-system så kan du köpa till ett tillbehörskit med droppslang. Droppslang är ett väldigt bra komplement till droppmunstyckena som gör det möjligt att vattna en större yta jämnt. Det är till exempel bra att använda om du vill bevattna en odlingsbädd. Det som är så bra med droppslangen är att det är en slang som fylls med vatten och sedan vattnas ut jämnt över en större yta. För att få en sån ultimat bevattning som möjligt så vill du gärna placera en vanlig slang i varje ända av ditt odlingsbädd och från den sedan koppla en droppslang i mitten som gör att bevattningen blir mer jämn över hela ytan. Det du ska tänka på när du monterar en droppslang är att du vill inte placera droppslangen direkt på den vanliga slangen. Du kan inte heller montera droppslangen direkt på en T-koppling. Utan mellan den vanliga slangen och droppslangen vill du placera ett droppmunstycke för att få bevattningen så jämn och optimal som möjligt i din odlingsbädd.